Tjena folket! Nej. Men hej allihopa och välkomna till en helt ny video. Idag så är det lördag den 9 september. Och det var fett länge sedan jag vloggade igen. Och fett länge sedan det kom på video, det ber jag ursäkt för. Men alltså jag är egentligen jättebra ursäkt, jag har varit lite lat och inte redigerat en video som jag har. Men sen är alltså internet hemma pallar inte, jag laddar upp det. Alltså det tar såhär 3 timmar och sen så när det väl tar 3 timmar så tar det 3 timmar till typ. Jag måste ta mig till Emma och Robin. Så jag har behövt varje vecka ha, alltså liksom på söndagen så hade jag behövt ha 3 videos klara för nästa vecka. Och så hade jag behövt gå till dem, ladda upp alla och så här tidbestämma dem. Och till exempel om jag lägger ut en video på sitt torsdag, då kanske jag gör, alltså då kanske jag filmar den på tisdag samma vecka. Att det kanske, eller månad samma vecka, för kanske en träningsvlogg, alltså. Så det går inte riktigt, jag vill liksom inte ha det så. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Då måste jag gå till dem liksom på eftermiddagen ikväll och liksom ladda upp hos dem. Och det är såhär inkräktande lite i deras hem. Jag får ju valda någon, alltså det är en timme. Om jag ska ner och ladda upp grejer. Så det har varit lite trul. Och jag har inte riktigt hunnit. Och jag har inte haft motivationen. Verkar inte ha tagit det. Förlåt. Men nu ska jag bara försöka få upp den här. Och en video som jag har liggandes. Ja. Men idag så är det i alla fall tävling som gäller. Det är, jag går bara en klass. Så det blir ingen kanske jättelång tävlingsvlogg. Men jag ska fixa det nu innan också. Eftersom vi åker vid 10 och klockan är cirka 7:30 nu. Känner jag att jag hinner packa ganska mycket på morgonen och sådär. Men i alla fall idag är det DM. Och i Västra Götalands distrikt, eller vad man säger, tror jag det heter så. Eller vänta, men distriktet jag tillhör i alla fall. Det har så att DM är liksom en klass en gång på år. Jag vet att många har typ lags, eller inte lagserier, men så här omgångar typ på 2 dagars tävling. Så här, omgång 1 och 2 på lördagen och så final på söndag. Men det har inte vi. Vi har en start i en klass. Och så en gång per år liksom. Och det är idag. Och det går idag i Litauen, sa det. Och jag går bara en klass. För att det fanns, jag har inte hoppat B. Och det fanns ingen medis för B efteråt. Så ja. Och så här har jag fått en hålvägg. Så jag påverkas inte av det. Men jag vill inte hoppa för mycket med den. Så ja. I alla fall, nu ska jag gå och packa och ta med mig allting som jag behöver ta med mig. Typ min telefon och laddare till kameran och sådana där roliga grejer ni vet som man behöver när man är en vloggare som jag. Alltså, herregud. Nu är jag i stallet och jag mötte precis Robin som var precis satt helt klart med utsläppet. Så jag är precis inte visat dem, men jag trodde de skulle vara när jag kom, så ja. Han har också mockat sina boxar. Ser jag nu. Ni kan se mina boxar. Ronja är som alltid snäll. Gud, ni har inte sett Stappan. Åh, herregud. Jag låg bara på att visa hennes box, som har världens vardag liksom. Vänta, jag ska se om jag har något paraply. I alla fall, Snappan, eller Snapchat som hon egentligen heter faktiskt, är min senaste fan, eller så här, förlåt jag filmade senare dåligt, men jag fick uppta paraply samtidigt. Och det går inte jättebra faktiskt. Hon är senaste tillskottet i vårt team Felin. Och Snappan är då en 6-årig C-pony. Tänker jag, what the fuck, har köpt C-en? Ja, det blev visst så. Och hon, jag vet inte om hon är rädd för paraply faktiskt. Men ni kan få se något långt håll i alla fall. Jag lägger in den här videon för provridningen om en liten stund i den här videon. I alla fall hon är en 6-årig C-pony. Jag har typ inte gjort ett skit. Hon är ett zoo. Ska jag säga mer. Provridit en gång. Ska rida henne idag. Hon kom
söndags förra veckan. Hon har varit så lite revbenig och så. Så att hon har fått äta upp sig lite. För att hon var lite smal. Så. Och så då var hon nu. Atte står också där. Han är nog lite rätt paraply. Så att han kommer veta att jag går nära honom. Så jag lägger ifrån min paraply här. Och så ska jag försöka visa er dem utan paraply. För att de kommer inte ha kompis med mig om jag kommer med paraply. Jag tänker fall inte kanske inte så bra om jag ska visa att de får springa iväg. Annars så får de väl lära sig att man inte ska vara där. Men vi inte vara ute för länge med kameran i regnet. Det regnar inte supermycket, men man vet ju aldrig vart. Regn och trycker in och förstör allting. Jag ska ringa typ hela dagen, så det blir himla kul. Jag bestämmer för att vlogga idag, va? Nej, Atte vill inte vara med. Hej Atte. Jag tycker det är jätteläskigt med kameran, tror jag. Hej Snappan. Jag vet inte hur hon reagerar på en kamera. Hon får tusan vänja sig. Hej. Nej, nej, nej. Snappan. Atte har lagt lite hus som ska inte komma i hagen nu nämligen. Vilket är dumt, Atte. Du får förstå för att få bara flash på hela kameran, vännen. Här är hon i alla fall. Och, ja. Du förstår. Nu ska hon gå igen, säger hon. Nu, jag störde henne i hennes matro. Och jag vill gärna gå in, för jag såg ingen jacka nu. Hej, Atte. Hej. Så jag måste faktiskt gå in för att det regnar och... Jag vill inte bli blöt och min kamera vill verkligen inte bli blöt. Fy. Här var hon i alla fall och jag lägger in lite prov... Nej, lite filmer från provridningarna nu. Ja, men det är ju det. Det var ju dressyrkul när man får titta på de här stierna. Jag brukar ta mig Att göra någonting halvdant är inte roligt om det. Så, nu ska jag jättebra med svenskan går också, ja. Nu så ska jag fixa allting som jag fixade innan tävlingen, typ transporten mockad, spånad, hö och så här, typ kraft i tävlingen och packa allt och putsa allt som ska med till den och packa om transporten för det är ganska stökigt, alltså så det kan vara där. Så. Och om jag får tid över innan jag ska till Ronja så ställer jag mig och mockar. Men det vet jag inte om hur snabb jag är. Men ja, jag ska se hur mycket jag får med på för att det är ändå lite mer tidskrävande att få med kameran. Och det tar en hand till. Och det kanske behöver en handen. Alltså vad är det med mina hästar? Alltså sprider ut så himla mycket. De har ett nät. Alltså höet borde ändå stanna lite i den här. Men ändå är det skitmycket här. Och jag har precis slängt ut allt det där. Alltså jag fattar inte. Alltså jag fattar verkligen inte hur svårt det kan vara. Det får få lite kaos här nere. Men nu har jag i alla fall packat allting. Så träns, nummerlapp. Ska byta pannband sen. För att jag ska ha guldig pannband. Hjälm, väst, sadel, pad, platta, alla borstar och sporrar och handskar och kul. Benskydd för jämp. Så, nu går jag in igen för det regnar och det är jättekallt. Nu så ska jag sätta på mesh. Eller sätta på. Nej, men göra mesh eller blötlägga mesh. Och så ska jag göra hö. Alltså det är så sjukt kallt. Det vi göra med. Nej, men det gör mig lite ledsen att det är så himla dåligt väder. Och det är också det för vatten. Och min lins med att jag får ofokus, förlåt. Så himla kallt och Ronja som hatar regn. Kul tävlingsdag.
Nu är jag till Ronja, eller hon har till nästa nu. Och så har jag bytt från regntäcket som var lite blött till ett mystäcke som ska kanske inte torka kanske direkt. För att det är, hon är inte jätteblöt under. Men inte tappa värmen. Och sen så bajs hon två gånger och trampa i det med den enda vita foten hon hade då. Så den har jag tvättat. Så nu är den vit och ren och fin. Och sen har jag klippt svansen för den var jättelång. Och nu ska jag, jag har spett i pälskas också. Så jag ska borsta igenom den. Och sen vet jag inte om Emma skulle komma och knoppa. Eller jag vet faktiskt inte om hon skulle komma och göra det. Så ja, men nu jag har packat klart typ allting jag ska göra mash fortfarande. Jag har inte gjort den. Men jag har gjort här i alla fall. Jag hämtade in Ronja istället. Jag ser att det började regna så mycket så jag tyckte synd om henne. Så där. Då fick du gå in, vännen. Åh, oh, lite torr där. Får vi smörja dig. Nu har jag eller precis fått ett samtal från Emma. Och hon kommer när som helst och ska knappa Ronjas barn. Så jag har torkat den i med handduk för att den inte skulle droppa. I alla fall. För att det gör den. Det regnar ganska mycket ute. Jag har flätat svansen. Och borstat igen den idag. Så den är klar. Hon ska på sitt benskydd. Ja. Sen ska vi typ åka då. Oj, ni ser inte vad klockan är. Men klockan är... Ser ni? Nej, okej. Jo, där, där. Nej, skitsamma. Den är snart 20:10 och vi ska åka 10. Är du taggad, Ronja? För DM. Distriktsmästerskap. Taggad? Ja, absolut. Hej allihopa, jag flög helt mina magiska vingar så jag inte vet och jag precis var knoppat och klart. Hon tog bilen alla som trodde på henne där. Här är knopparna, de är jättefina. Ronja har fått lite sår på näsan som jag smörjt in. Men Emma tycker det är jättesynd om Ronja. Nu ska vi snart lasta, mamma håller på och backar transporten. Så, nu ska vi alldeles sagt åka, Frippe är... taggad. Eller hur Frippe? Världens myshund. I alla fall, Ronja är inlastad. Och bilen kommer nu. Emma tog vårt hundbajs. Och nu åker vi. Så, nu har jag gått banan. Jag ska rensa Ronja och ta ut henne. Oj. Och besiktiga henne. Ja. Nej men vad fan. Oh. Så då, är du nästan klar? Ja. Nej, jag är klar. Ja, jag är klar. Ja, men vad snällt. Har du gullig pamma nu? Så. Back. Ja, men. Hon har varit en stund där inne nu så. Kom här. Ja, men det är lugnt. Det var med en halva hoven så. Oj, nu kommer de där. Jag får ta av de här veterinärbesiktningen ju. Så. Får vi göra det. Så. Jag kan ta det sista också. Så lägger jag dem här. Don't forget them. Står du här och modellar i solen? Ja. Ja, du står här och skäller i solen. Ja, det är med. Ja, det är med, vännen. Ja, det är med. Han är så otroligt gullig. Är du klar? Åh, den flugan släpper vi bort. Usch, usch. Då är det dags för min enda start för dagen. Och det är ju DM. Och det var bedömning A1A. Alltså monologgrunden som är vidare till omhoppning. Och det är höjd lätt A. Om jag nu inte sa det innan. Jag tror det är men A. Och jag är nöjd med ungefär lite mer än halva den här rundan. Jag tycker att 1-6 är jättebra. Men sen så kortar jag upp den lite mycket till 7 och 8 som ni kommer se. Och sedan till nummer 10 för att jag fick ut lite dåligt plank. Men ni kommer få se det. Hon hoppar jättefint och hon var ganska taggad. Men jag vill liksom ha henne sån för det är då hon hoppar som bäst och är liksom
mest alert i sina fötter. Hon blir lite lång och lite så här. Hon glömmer bort att hon har 4 ben. Och inte bara kanske 2. Och så där. Att hon kan liksom, typ, släppa ner dem lite och så. Men hon var väldigt alert i dem. Och kom ihåg dem bra. Och fick med sig dem fint över hinderna. Och här, alltså det här hindret var lite så här konstigt. Det var verkligen så här typ titthinder. För det var bara så här, ni ser ju blanket. Det var helt vitt. Med 2 bommar över. Man bara, aha. När jag blev på honom var det liksom bara en bom. Men ja. Nu är det då nu. Det går dåligt. De kollar lite på publiken som ni typ ser här. Och då koncentrerar vi på annat. Och då kommer vi lite kort på den. Och klonkar där rätt mycket. Det hör inte ni, men ja. Och då kortar jag upp den för mycket till den här med. Men det kommer jag liksom på mig själv att jag gör. Så då gasar jag upp henne lite. För att liksom få igång galoppen igen. Och kommer rätt bra på den här. Men fegar ur ett plank. Och kortar upp henne lite mycket igen. Men vi nollar ändå. Och är vidare till omhoppning. Och omhoppningen kommer nu direkt. Och jag har inte filmat mer än omhoppning faktiskt. Och ja, jag är nöjd med omhoppningen. Jag red väldigt fort nummer från 1:an till 2:an. Sen kortade jag upp henne alldeles för mycket till 3:an. Så jag tappade jättemycket tid på det. Ni ser här, jag började korta liksom flera språng innan. Får till en rätt bra sväng till kombinationen. Men började korta henne för mycket till den också. Nej, jag kortade inte upp henne för mycket. Sen gasade jag på... Eller fram henne, inte bort henne. Fram henne och får en, tycker jag, en bra sväng över 5:an, tror jag man kan säga. Och, eller ja, 5:an, skitsamma. Och sista idet. Går bra. Och vi nollar. Och jag glömde säga det nu, inser jag i första videon, för jag är ny här. Att jag kom 4 i själva klassen. Men hon som kom 2 i klassen var inte på mitt distrikt. Alltså gjorde att jag kom 3 i DM och fick då brons. Vilket jag är supernöjd med. Johanna Pelin på Ronja. Tävlande för Elisa Hansbygdens ridklubb. Hade någon sen och sedan 36,51 sekunder. Sen ska vi även ha prisutdelning för DMF i Västergötlands distrikt. Ja, nu får lite klubb. Tredje placerad, Johanna Selin på Ronja att hämna för Ulrika Hansbygdens ridklubb. Och vi tackar för fina ritter och ber om ett ärvarv och publikens hyllningar. Segrare, Esther Högdahl på Karol.